morgon gänget. Jag är på väg, jag är sen i vanlig ordning, till bussen för att vi ska till landet igen. Jag och mina syskon ska ha en riktig så här rensdag. Det ska bli så nice. Jag har plockat med plocksallad från Bröd och Salt som vi ska ha till lunch. Så jäkla gott, alltså förlåt, men finns det någon bättre salladsbar? I don't think so. Min favorit är ju också, åh gud vad anfådd jag blev, att bygga sin egen, vad heter det, overnight oats. Alltså Bröd och Salt overnight oats. Helt brutal. Men det har vi pratat om tidigare, känns det som. Med lite handdukar också. Fy fan, packåsnan. Nu ska vi se att jag hinner i tid också. Vi är framme på landet och vi har börjat den stora rensningen. Pappa fyller upp för övrigt 70 idag, så vi har redan ringt och grattat honom och börjat visa lite saker. Alltså, farmor var en riktig hoarder. Pappa är en hoarder och jag har ju fått de här tendenserna också. Jonas tycker att jag är största hoardern, men jag tycker att jag har blivit så mycket bättre. Så att jag är faktiskt mycket bättre på att rensa nu än för bara ett litet tag sedan. Men jag märker nu när jag rensar hos pappa, alltså hur liksom, vart jag har fått mina tendenser ifrån. Jag älskar ju att spara typ påsar. För att jag är så här, det är så bra att ha när man bara ska, om man ska någonstans så är det bra att ha en påse. Eller om någon är hemma hos en och vill ta med någonting så bara, jag har en påse. Men jag är också väldigt noga med när någon väl behöver någonting hemma hos mig och behöver en påse, då är jag så här, ja, jag har påsar. Och väldigt nöjd, vi ska visa Jonas på så här. Jag sa att det var bra att spara de där påsarna. Men det blir en extrem nivå. Pappa har, alltså, han har så mycket konstiga saker att visa honom nu. Bara, du har alltså en ordbok, du har gamla bibeln, du har en bibel från typ 1800-talet. Han bara, ja den är ball, man hur ofta kommer du använda den? Ja, herregud. Det blir ett jäkla projekt att rensa det här. Men det blir skönt när det väl är gjort. Och det är faktiskt lite satisfying. Det här med att pappa gillar nakna skulpturer. Alltså, inga ord. Här liksom, men man bara, den är lite mer normal. Fin. Kvinnokroppen är lite finare än manskroppen, eller vad säger vi? Här har vi också lite bilder på oss när vi var små. Här är jag. Här har vi oss. De här känns som att jag... Den här är så sjuk. Den här är Johanna målat. Alltså, när hon gick i 8:an. Alltså, förlåt. Vänta, ser ni? Johanna 8C. Den är skitbra gjord. Det är faktiskt helt sjukt. Och här har vi oss barn igen. Där har vi, alltså, busungen. Man ser. Där ser man också lite mina öron. Nu vet jag ju opererat in öronen. Där ser man att de är lite utstående. Juni är sjuk så att hon är här med oss. Är du duktig att lära dig lite engelska? Vad händer med boken? Ska vi visa? Mermaid. Kan du säga mermaid? Mermaid. Så duktig! Rainbow. Oj, vad duktig! Okej, vi håller i alla fall på. Så att vi har gjort en hög. Här, allt det här ska till myrorna. Eller liksom, vad heter det? Ge bort hög. Och sen har vi en hög till pappa med hans saker som jag tänker att han ska få gå igenom och se vad han vill ha med till Kambodja. Vi har en slänghög. Varför ska den här slängas? Den här är väl jättebra att ha. Jätteobehaglig. Så att det kommer ju bli ett par last. Ni ser ju redan hur mycket det är och vi har bara börjat i vardagsrummet liksom. Det här känns också riktigt farsa. Statoil-brillorna. Tjoff. Så smidigt. Tjoff, tjoff. Åh jäklar vilken styrka. Tjena. Vem sparade den här? Jag. Den där är lite vibe. Nej, just Jo, det här är ju landet. Sånt här är ju gulligt. Och så fyller man vatten så sprayar man blommor. Ja, det kommer man ju aldrig göra. Nu är jag är den som börjar plocka. Ja, för fan vad jobbigt. Börjar plocka ur Alltså, myrorna på sen. Livsfarligt att rensa. Alltså fiskbullar som är ut 2022. Och det här mjölet, nu tror jag dock att mjöl är fine. Men vi såg att det gick ut 2020. Alltså 5 år sedan. Det är så sjukt. Alltså, det är ju på oss också. Det här är också 2020. Kan inte vara så maskar i? Jo. Åh herregud. Nu ska Alexandra upp på taket för att vi ska skicka bilder. Eller vi ska se om det behöver besiktigas. Så jag ska vara lite vakt här. Det känns livsfarligt. Första tippenrundan. Alltså är det bara jag som tycker det här är lite mysigt. Alltså mysig aktivitet. Före
och efter. Det ser kaos ut. Det är bara för att vi måste köpa nya såna här. Det här ser ju bra ut i alla fall. Men alltså det blir så bra. Alltså bara få undan här. Kolla Alexander hur nice det är när vi bara blir lite cleant. Oj oj oj. Lite energy. Den här smaken är så god. Vi är klara för den här gången. Det börjar ta sig sakta men säkert. Alltså very happy about this. Och vänta, jag måste visa. Johanna gjorde ett stort lass med att rengöra i kylen. Och nu är det så fräscht här inne. Alltså dröm. Jag älskar att det bara är massa bärs här i. Ja, otroligt. Och i lådorna så är det ändå sjukt fräscht. Ni vet, alltså sån där rensning man aldrig gör. Men nästa gång vi kommer då blir det att ta tag i typ hela det här. Och även den stugan. Men ja, jag tror att det får bli till helgen eventuellt. Guten Morgen! Det är några dagar senare. Idag ska jag iväg och podda med Lojsan. Jag ska vikariera för Hanna. Så att det ska bli spännande. Jag har ingen aning om vad vi ska podda om, men det kommer väl bli jättebra. Här är dagens look. Gud vad man inte ser ett skit, vänta. Det här är otroligt skön och snygg outfit. Byxorna och tröjan är från By Ick. Love it. Nu går vi och poddar. Och vi matchar. Båda har alltså såklart vi gör. Gud vad sjukt, jag vet jag hade tänkt ha bruna silkesbyxor. Oj, det hade varit det. För att jag var såhär, gud jag hade det här igår, men så hittade jag inte dem. Ja, jeans. Men annars då, bruna tröjor i alla fall. Brown chicks. Brown chicks. Är du redo? Chick flicks. Jag är redo att vicka. Vicka för Hanna. Och jag är faktiskt så taggad. Vi har fått en uppgradering på studion och det här känns så otroligt bra. Oj, oj, oj. Podd gick jättebra. Jag mötte också upp Gertrud och fotade ett samarbete. Så nu är jag på väg tillbaka. Podd, alltså vi pratade om så mycket, men det blir väl så när det är liksom två bästisar som sitter och chitchattar. Det kom in lite på hela min liksom graviditets/fertilitetsresa och ni är många som frågar om det. Jag tänker att jag kan, nu är det så jäkla högljutt så jag tänker att vi kan diskutera. Jag kan sätta mig ner och uppdatera er också lite om status på det när jag kommer hem. Alltså förlåt, jag fattar inte varför ni säger att ni gillar mina videos, för jag är så dålig på att vlogga. Jag måste bli bättre, hörni. Så jag kommer hem och jag skyller på att det var en kaos idag, för att jag har haft, alltså det blev så mycket när jag kom hem. Jag har så många samarbeten som ska in. Så att den här dagen bara gick jag har liksom inte med någonting av det jag skulle hinna med. Och behövt styra om hela schemat och allt vad det är. Men jag tänker att vi ska göra ett litet kvällssnacks nu, hörni. Så här ser vår kyl ut för övrigt, om det är någon som tycker det är intressant. Alltså, älskar att ha massa goda drickor. Den är sjukt oinspirerande nu, för att jag älskar ju att ha liksom massa matlådor. Men det har vi absolut inget av nu. Men vi har lite Marabou-stash, många Marabou-stash, det vet jag att ni älskar. Vi har mina favorit eye-patches, vi har massa sånt, lite frukostmat. Ja, vi gör ett litet snack nu. Te med citron och honung är det godaste som finns. Alltså jag har liksom inte hittat något tepåse som är lika god, för att citron och honung är det godaste. Och sen ska vi ha en liten macka med leverpastej. Alltså man bara, jag är sån rutinmänniska som gillar att göra samma saker. Men jag är lite periodare. Så att det är först lite smör. Jag kör ju alltid lätta. Alltså jag är ju är ni lätta eller Bregott-människor? För att jag är ju lätta ride or die. Älskar lätta. Alltså jag liksom slickar ju kniven för att det är så gott. Och jag är uppväxt med det. Men det känns som att det är vattendelen, att så här, antingen är man Bregott-människa eller så är man lätta människa. Och Jonas var lätta människa, så vi har ju alltid kört lätta. Men nu har han gått över till Bregott. Så att vi kör ju båda hemma. För att man får ju ha sina preferenser liksom.
Sen ska vi ha lite leverpastej, älskar skivbar, lite salt på det. Och lite hallon med... Den här ska jag ta slut på. Det var skitgod. Från Healthy Co heter det. Nella heter den här. Det är banana cake flavored spread. Så det är typ som choklad och banansmaks Nutella liksom. Fake Nutella. Den var jättegod. Och den kör vi med bären. Mums. Jonas satt upp en ny spegel idag. Alltså, jag fattar att det inte passar jättebra i och med att stuckaturerna går där. Men jag har alltid haft en spegel i det här hörnet. Och det är typ ganska nice för mig jobbmässigt att ha en spegel här i vardagsrummet. Så att den får vara där. Det är liksom, jag tänker att så här, från långt håll och så funkar det väl. Och så kommer vi då köra de här till landet. Den gamla spegeln, gamla spegelbordet. För nu har vi ju en lampa där istället. Jag vet inte om ni såg mitt samarbete. Alltså drömsamarbete. Där blir reklam för West Wing. Men jag har liksom inget samarbete här med dem. Men jag hade ju det på Instagram. Alltså drömsamarbete. Förlåt, men hur trevliga möbler. Typ eller inredning eller vad man ska kalla det. Golvlampan heter det. Spegeln. Typ den här var därifrån. Och då kan jag ändå passa på att nämna. För att eller vänta, undrar om min kod fortfarande gäller. Jag tror den gäller till 19 september. Jag kan skriva ut annars om det är så. Och så kan jag länka i min bio. Men att jag har en rabattkod på West Wing. För de har så fina grejer. Så att det här är ett stort tips. Och reklam då för dem blir det ju. I och med att jag jobbar med dem. Vad var min kod nu igen? Josefin 15 ger 15% rabatt på West Wing. Och 5% på redan nedsatta priser. Dunder. Sen måste jag bara tipsa om. För att alltså, alla kanske har det här. Men vi har ju satt i såna här Del Taco lampor. Antingen lampor eller så här uttags som man sätter i uttaget innan man sätter i själva kontakten. På typ alla våra lampor. Och då har vi liksom satt en timer. Så att dels så har ju vi, det är ju typ en app. Alltså det är Jonas som har fixat det här. Jag är ju inte så kul att jag bara i förra vloggen var så här: jag är så teknisk. Och sen nu bara, jag är inte så teknisk. Alltså jag hade ju absolut kunnat fixa det här själv. Men man är ju lite liksom lat när man ändå har en man som kan fixa sånt här. Så här heter appen Del Taco. Och så har ju vi då att man kan liksom sätta på och stänga av alla lampor direkt här. Så man kan liksom trycka så här, släck allt. Oj. Så. Och då släcktes allt. Man kan välja liksom, ska man slå på bara tv, alltså lampan vid tvn. Ja, ni fattar. Golvlampa, vardagsrum. Ska man dimra. Otroligt faktiskt. Tänd allt, kör vi nu. Nu blir det lite Love Island UK baby. Och så tänker jag att jag drar updaten med att jag varit hos gynekologen och allt sånt där. Drar vi imorgon istället. För att nu ska jag ha en riktigt mysig kväll. Alltså de här kvällarna är heliga för mig. Men alltså förlåt, men hur mysigt har vi inte fått det här inne? Jag är så här, alltså jag går runt varje dag till Jonas och bara, jag älskar vår lägenhet så mycket. Han bara, ja jag med. Jag bara, alltså förstår du hur mysigt hem vi har? Och det är liksom, vi har bestämda soffor, har ni också? Man bara, har ni också det? Nej, men har ni typ bestämda platser och sånt? För vissa familjer har ju det, så här bestämda platser vid matbordet. Det här är ju då min soffa och där är Jonas soffa. Det är liksom blivit så att vi bara alltid, man har liksom sin egna plats. Ja, nu ska jag njuta av Love Island. Tjenare gänget, det är en ny dag. Jag har precis varit iväg och fotat med Lojsan och Moa. Idag är det full rulle, jag ska spela in massa samarbete, jag måste hämta paket. Ja, skicka in utkast. Full rulle. Och sen ikväll är jag så taggad för då ska vi vara hundvakt till älskade Bruno som ni också har träffat. Vi ska ha, alltså för att det har ju varit så himla tråkigt väder så att vi antar att han kommer vara helt liksom regnig och ledig. Så att vi planerar att ha lite spa-kväll med honom. Jag ska bada honom så att han är helt så här mysig och fluffig. Och så ska vi kolla på, jag och Jonas har kollat på Oceans 11-filmerna. Så att nu har vi bara 3 kvar.
Och det är så mysigt att så här, kolla på gamla filmer som man såg för så länge sedan. Så man vet att de ändå är bra, men det var så länge sedan man såg dem. Jag är så taggad på så här riktig myskväll. Göra en fet snacksbricka. Ja, jag tänker att jag skulle uppdatera er lite med hela liksom fertilitetsresan. Och alltså jag blir matt bara av att hålla på och prata om det hela tiden. Det är typ därför jag inte har snackat så mycket om det. Men jag hade i början på sommaren, alltså vi har ju uppenbarligen försökt här nu under hela våren och det har liksom inte gått vår väg. Jag tänkte ju typ, eftersom det var så att det gick ganska fort för oss förra gången, alltså att jag blev gravid men att vi fick missfall, så tänkte jag att det skulle gå liksom fort sen direkt efter. Men det har ju inte fallet varit, så att då har jag ju tänkt att så här, gud det kanske är för att jag stressar för mig, bla bla bla. Men i typ maj eller vad det var, så hade jag en cykel på 43 dagar. Alltså det är ju väldigt, väldigt långt. Och det står ju att så här, har du i mens mer än en vecka sen så borde du uppsöka vård, för då brukar det vara något som är fel liksom. Så först så tror man ju att man är gravid och tänkte liksom, jag bara gud, blev så glad och så här tagit tester och så är man inte det. Och så bokade jag en tid hos gynekolog. Sen kom ju mensen, men jag bokade i alla fall tid och då kunde de se att jag hade PCO. Hon sa att, alltså vad jag förstår det som, så finns det PCO och PCOS, och båda de här gör att det kan bli svårt att bli gravid. För vad PCO är att hon gjorde ultraljud på mig. Och jag älskar att jag sitter här, men de stoppar in en stav inuti en liksom och kollar ens livmoder och allt sånt där. Och då såg de ju att jag hade liksom massa små ägg, och vad jag förstår det som så är PCO då att så här, man har för mycket ägg, så att, vilket är positivt för att man vill ju ha mycket ägg, men det är negativt för att de är för många och då tävlar de om vilket som ska mogna och släppa, och då blir det ingen ägglossning alls. Så att jag blev ju skitledsen och har bara varit så här, vad kan man göra åt det liksom? Och hon bara, nej började kolla upp alternativen, och hon sa ju det att kom tillbaka efter sommaren, för att det är det här som är problemet. Eftersom jag fick ett missfall då i december, så kan inte jag få göra en utredning förrän det har gått ett år. Alltså jag kan ju betala för det själv, men det är liksom väldigt dyrt att göra IVF. Det kostar ju typ 50 000 för ett sånt paket. Och när det bara är så få månader kvar. Nu är det liksom bara några månader kvar, så då känns det som att man vill ju bara liksom komma vidare snabbare, men samtidigt känns det inte värt för så få månader. Så att jag var så här, finns det ingen chans att liksom komma lite, det känns så orättvist för att vi har ju försökt ett år sen vi började försöka, men jag kan inte rå för att jag blev gravid och fick ett missfall. Jag borde inte straffas för det. Hon bara, jo det är liksom ett år från en graviditet liksom, eller från att man har försökt, om man inte blivit gravid. Så att det känns så orättvist att man får ett missfall. Så att om man försöker då ett år, får ett missfall, och sen då är det liksom från det missfallet. Alltså det är så orättvist. Men jag fattar ju, alltså det är ju fortfarande otroligt att Sverige ens betalar för liksom att man kan få en IVF per person och liksom en utredning och allt sånt där. Men det bara känns så sjukt, för att vi har ju verkligen barnbrist i Sverige, och det är ju typ ett stort problem. Så att man bara, varför kan vi inte hjälpa dem som försöker då? Ja, jag blir helt matt. Men det är ju typ status då på att jag inte kan liksom få påbörja en utredning förrän det har gått ett år. Och jag har liksom ringt till, för att barnmorskan var också så här, eller gynekologen eller man ska säga, hon bara, du kan ju ringa in till de här olika, så ring till Sofiahemmet och ring till IVF-gruppen, och då var alltså de här olika som finns i stan. Och jag har ju pratat med dem, och de säger det också att så här, ja vi kan ju se i din journal att du hade ett missfall då, så att det är liksom ett år från då. Det är så frustrerande, men det är status, så att det är ingen graviditet här, och förmodligen ingen inom den närmsta. Sen så kan man fortfarande leva på hoppet att det kan ske och naturligt, men det ser inte ut som det. Hon gynekologen sa ju också det, att så här, jag tror att det kommer behöva bli IVF för dig första barnet, och
Men så sa hon typ så här, men det behöver inte, men kanske bara första barnet att du kan bli naturligt sen efter. Man bara, varför är det så? Ja, jag fattar ingenting. Men det är status. Är det någon annan av er som har fått höra att ni har PCO eller PCOS? Och för att jag har ju liksom nu försökt söka lite på så här hur man typ kan, om man kan läka det hos sig själv. Men samtidigt så verkar det ju som att det också bara är typ att, alltså att det är onödigt att lägga så mycket, för då blir det också som en psykisk spärr att man ska, ja, ni vet, man ska försöka göra för mycket och sluta leva sitt liv, liksom, förstår ni vad jag menar? Att det bara blir som en psykisk spärr då, att man tänker att så här, gud jag måste sluta dricka och jag måste göra det här, jag måste göra det här, allt för att det ska gå, och så kommer det bara bli en psykisk spärr istället, att det inte går vägen för att man, alltså förstår ni vad jag menar? Att på ett sätt känns det som att det är bättre att försöka leva på ganska normalt, för att det är typ det som kommer göra att man stressar mindre och sånt där. Men ja, herregud hörni, fy fasen vad jobbigt det är. Alltså, jag blir helt matt. Jag blir nästan tårögd bara för att det är så sjukt frustrerande. Och man bara känner att tiden bara rinner ur. Och ja, man bara tänker på saker. Planera. Alltså, det är ju det man inte får göra. Det går ju inte att planera, men det är sjukt frustrerande. När man också tänker att så här, jag hade ju hoppats på att jag liksom skulle vara gravid och att jag ändå skulle föda ganska snart, eller liksom i alla fall den närmsta framtiden. Nu liksom när allt har dragit ut så mycket på tiden, nästa år så liksom gifter ju sig Moa, det är liksom en av mina närmsta vänner. Jag hade ju inte velat vara liksom gravid på hennes bröllop och allt sånt där. Sen fattar jag att det inte går upp och planera. Men ja. Okej, jag har gjort girl dinner till mig och Jonas. Vi ska nu, och den här killen har kommit. Hej älskling! Han luktar fisk i munnen för att han går på någon, han är dålig i magen, så att han har fått en så här dietary food som ska hjälpa till med hans mage. Och det luktar så mycket lax. Salmon and peas heter. Nej, inte tigger väl du. Och han får ju absolut inte få någon människomat då nu när han är dålig i magen. Det blir inget, Bruno. Kom, du får komma upp här. Duktig kille. Och lägg dig mys där. Alltså kolla, det här är min dröm. Nej, vänta. Det här är min dröm. Lägg dig ner älskling. Lite YouTube nu och sen så blir det Ocean's 13. Proppmätta. Nu ska vi kolla på Ocean's 13. Men jag vill bara röja undan så att man kan lägga sig och mysa och bara känna att allt är liksom undanplockat. Jag håller också på att baka. Så att det blir lite banan- och chokladmuffin till Jonas, för det är typ det enda han gillar när jag bakar. Och lite brookie till mig. Här finns ju självklart recept på min TikTok. Alltså, gud vad gott. Alltså jag mår så bra av såna här kvällar. Hej älskling. Du var den gulligaste. Jag älskar hundar som inte har något personal space. Det hade ju inte vår gamla hund Achilles. Han vill ju aldrig... Alltså han vill ju ha mycket personal space. Man vill ju kunna ligga så här och gossa. Oj, förlåt. Jag råkar lägga mig på hans fot. Aj! Kom. Hallå, jag hatar när han blir varm bara, för då väljer han alltid Jonas soffa istället. Ja, kom älskling! Bruno, ska du vara i mitten? Aha, han vill ha bananmuffinsen. Nu ska vi i alla fall kolla klart här på Oceans. Kolla klart, vi har knappt börjat på Oceans 13. Jag tänker att vi avslutar vloggen här, men vi ses nästa vecka hörni. Puss puss!